Nu drar vi. Nu drar vi. Var ska vi åka? Till NBA. Ja, du vet, vi har den traditionsenliga USA-frukosten här på Arlanda. Vad tycker du om den, Magnus? Jag tycker den är totalt nödvändig som start på en sån här resa. Det är perfekta starten. Ja, Stål sitter och kollar på planen mot Norrköping här på flyget till USA. Mm. Top match. Vem är bäst då? Åkesson, va? Vem är bäst? Åkesson har ju precis kommit in, så han är bäst. Man har inte sett någonting av honom. Men vad ska vi se då? Jag vet inte. Men när man sitter där 10 000 meter över havet över Atlanten, så man inser att Johan Åkesson kanske är den bästa basketspelaren som någonsin har beträtt marken på jorden. Ståle, vad är det som händer nu? Vad är det som händer? Det är kaptenens sista flygning någonsin, och han firas av här med he's a jolly good fellow. Falsk sång i etern. Billy, vad tyckte du om det där? Vackers! Vad händer? Vi ska dit. Vi är så fel. Vi är typ 30 meter fel. Så jag tror vi hinner. Hoppas. Var ska vi åka då? Till Detroit, Jäpkoland. Jakob, vad är det som har hänt? Ja, det är att vi har letat på gate, och nu när jag kommer dit så upptäcker vi att det är bara två personer mist de, vad heter det, efterfrågar i högtalaren. Det är vi. Vi får skynda oss då. Skit i det. Hur litet är det här planet? Det är ganska litet, så det är ett av de mindre som man har åkt. Men det här är stället... Det är så tresigt. Jäpkoland, Detroit. Jag har aldrig åkt ett sånt litet flygplan i USA någonsin. Det är inte så här hett turistmål. Detroit. Ja, precis. Kan vara det. Det kanske är det. Det är jättelit. Alltså, planet är så litet att man tror att det är ett propellerplan. Tror du pappa Chris Jurepko åker här när han åker dit? Nej. Nej, han åker privatjet, tror jag. Såklart. Kommer Jonte åka det planet? Nej. Han åker också privatjet. Jesus. Vad sa han? Det är Twilight Zone, alltså. Det här är Detroit. Det sjuka som är om. Det här är Detroits motsvarighet till Arlandas gång mellan terminal 2 och 4, tror jag det är. Där de också har så här mycket ljus och ljud, bara för att man ska tycka att det är lite roligt att färdas igenom. So what do you say, is this the best part of Detroit? Definitely the best part of Detroit. Easily. Lots of colors here in Detroit. What's that? Lots of colors. Yeah. Here in Motown. Motown. Good old Motown. Are you actually going to the same college as Chris Webber went to? I am. Even though we don't think he was studying a lot. Even though what? He probably didn't study a lot. No. He did not study a lot. Played basketball. He was good. Have you seen him commentating lately? Yeah. He's pretty bad. I think so. Hur imponerad är du över Detroit hittills? Det är det första du ser. Öde gator skulle jag säga, och en bam så åkte nyss. Vi är ju jäkligt morgontidiga och lite frukostsugna. Se om det finns kanske det där Live Exotic Entertainment kanal. Ja, downtown Detroit. Ett fascinerande ställe. Nu ska vi gå i kyrkan på Second Baptist Church. Kommer inte komma in, vet du. Vi får vita. Det vi kan säga är att Detroit klockan 8 på morgonen söndag är väl en av de mera öde platser vi varit på i USA, eller hur? Håller helt med där. Otroligt. Känns som att gå i ett dött land. Stråle, exakt hur öde är det här på morgonen i Detroit? Superöde. Man blir nästan rädd. Ja.
10-8 kan jag säga.